välkomna vår första gäst i soffan. Oskar Stembridge, välkommen hit. Tack så jättemycket för att jag får vara här. Det är jättekul att du är här. Är det din första gång på scoutläger? Ja, det är det. Och jag är jättetaggad för att vara här på scoutlägret. Mm. Är det precis som du förväntade dig? Eller? Alltså, om jag ska vara helt ärlig så är det typ som jag förväntat mig. Pappa har berättat mycket för han var också i scouterna när han var yngre. Så det är jättekul att vara här. Du är ju engagerad i Fridays for Future. Mm. Vad är det för någonting? Så Fridays for Future är en klimatorganisation som arrangerar strejker och försöker sprida budskapen om klimatkrisen. Ja, hur kommer det sig att du blev engagerad i det? Så jag skrev en klimatlåt i februari 2019 som heter We March. Som handlar om hur många personer inte tar tillräckligt ansvar för klimatet. Så sen så började jag spela för Fridays for Future Denmark i Köpenhamn. Och sen efter att ha spelat där några gånger så kontaktade Fridays for Future Sverige mig och sa hej, vill du spela på en klimatstrejk i Stockholm? Så spelade jag där och det var, jag tror, Sveriges största klimatstrejk med ungefär 60 000 personer där. Så det är typ ungefär hur jag kom in i Fridays for Future och jag tycker att jag gör ett kanonjobb med att sprida budskap om klimatet. Ja. Ja, för mycket av din musik handlar ju om klimatet och även hur unga ska engagera sig i det. Och hur tycker du att liksom, musiken fungerar som verktyg i de frågorna? Alltså jag tycker musiken fungerar som, eftersom det når mer personer så kan man få budskapet om klimatet. Och inte bara om klimatet men om massa andra saker som händer i världen fram till fler folk så de kan ändra sitt beteende för det bättre. Mm. Och du har ju verkligen spelat för miljoner människor nu över hela världen. Och hur har det känts att få spela på Jamboree 22? Alltså det är jättekul att få spela här på Jamboree 22. Jag är jättetaggad och kan inte vänta för att spela för er. Temat för lägret är ju drömmen om en hållbar värld. Yeah. Och om du fick bestämma hur världen skulle se ut, hur skulle din drömvärld se ut? Hur världen kunde ha varit en bättre plats. Så jag tänker spela den för er. What if the hate was love? What if the sky was green? And all the bombs were confetti? I loved all of me. What if the old was new? What if the sick were few? And we could soothe the pain and turn our tears into rain. What if the cruelest minds suddenly felt the burden? What if there was no meaning? Would I still be breathing? What if the time just stopped and we could stay right here? What if we smiled at funerals? Cause death ain't what we fear. If I'm a fool for dream, then what? I still be the same. What if we could heal our hearts with all the words untold? What if we spoke the truth? Then could we see our souls? What if the lies would vanish with all the world be free? And if the rules could be broken, what could I be? What if the blood was water and every house a home?
What if nobody felt lonely and had someone to hold? If I'm a fool for dreaming, then what is left for me? If I'm a fool for dreaming, then what is left for me? Tack så jättemycket. Tack så jättemycket.